Ja, men för de som inte känner till shake-up, vad är det för något? Det är en 3-dagars workshop med en pitch coach. Som så avslutas med en stor pitchkonkurrens. Och så har just er startup blivit utvald. Lite gladare, tack. Jättefint, tack så mycket. På torsdag, när ni ska pitcha inför ett rum fullt av investerare, då är det jävligt viktigt att ni vet vad i helvete det är ni håller på med. Jag har faktiskt tänkt att jag ska gå till en sån hypnosterapeut. Jag tycker att vi ska testa något lite radikalt. Det enda som finns är min röst. Kom igen nu! Shake up! Shake up! Shake up! Kan du stoppa? Vadå? Jag följer att du inte tar det helt på allvar. Ja, mamma, mamma, jag vet inte vad som händer. Det bara blöder och blöder. Det är inte likadant. Nej, men alltså, hon är helt annars. Don't touch me like that. Oh my god. Vi ska på en magisk resa.